Det är för bra för att vara sant. Vi var helt golvade när vi var här förra veckan. Och vi trodde kanske inte att vi skulle kunna få påverka så här mycket som vi faktiskt har fått möjligheten att göra. Både i de stora delarna, men också på detaljnivå till exempel, var skåpen ska sitta. Ska de sitta längst fram i klassrummet eller ska vi ha dem längst bak? Och det är ju viktiga frågor för oss som jobbar i klassrummen och vet av erfarenhet vilket vi tror är det bästa för våra elever. Vi har varit med hela vägen, vi har processat eller vi har planerat hur salarna ska ligga i förhållande till andra, vilka typ av salar vi ska ha, hur stora salarna ska vara, vilka typ av samlingsutrymmen vi ska ha. Och allt detta utgår ju från det sätt som vi tänker att vi vill jobba i den här nya skolan. Det här är nog en av Trollhättans bäst planerade skolor på grund av att vi har fått vara med hela vägen. Jag tycker vi har blivit hörda oerhört väl och det är vi väldigt, väldigt glada och nöjda med. Det var inte Serneke och Kraftstaden utan det var projekt Sylte AB och det har vi verkligen känt. Vi har verkligen lyckats skapa den här enheten, den här gruppen som strävar åt samma håll. Det är, alltså, det är full partnering, det är ett riktigt äktenskap. Projektet blir många gånger så bra som samarbetet fungerar. Lyckas man med det, då har man också väldigt goda förutsättningar för att leverera bra projekt. Alla de pedagoger och servicepersonal och sådär som har varit involverade, de har verkligen visat på stort intresse och engagemang så att vi verkligen ser till att få fram en produkt här som blir goda utbildningsmiljöer för elever här i många år framöver.